kom, Bruno, kom! Jag kommer. Oh. Var är du? Ja, här har vi utsikt alltså. Det må jag säga. Ja, det finns så mycket fåglar i vår herres hage. Och titta, där en dagdrönare. Han jobbar nog på kommunen. Ja. Nej, du, nu ringer du polisen. Varför det? Jag tyckte jag såg en bovfink. Din skojare där. Oj, nu blir det visst upphetsat. Jag tycker jag känner en smygfis. Nej. Hallå där. Toralf. Nej. Det är en asgam. Nu sitter ni allt på helig mark här, va? Ni har väl inte satt er på någon ludvålök? Nej, Toralf. Det ska vi aldrig göra. Eller hur, Bruno? Nej, lökar, de vårdar vi ömt. På tal om lökar förresten, har ni hört den här historien om de två damerna som promenerade på stranden? Nej. Jo, förstår ni, på stranden var det någon som hade grävt ner en gubbe så bara snoppen stack upp. Ja. Oh, sa den ena damen, när man var ung då visste man inte vad man skulle göra med såna där. Och nu när man är för gammal för att göra något med dem, ja, då växer de fritt. Ja. Med Toralf. Så du säger. Tänk att barometern envisas med att bygga här, va? Ja, men alltså, inte det Gota. Ja, Gota. Inte kan de hålla sig till svenska namn heller. Gota, ja, det är ju en stad i Indien eller Guinea. Ja, kan också vara en jordfelsbrytare i Kina. Ja. Nej, är det sant? Ja. Men han Göran Persson där, han ska minsann få, eller Johan Persson, han ska minsann få motstånd alltså. Alltså du säger. Ja, man blir ju upprörd över att han får vara kommunalråd. Varför det? Ja, men han är ju inte född i Kalmar. Han är ju ölänning. Ja, jag har kollat noga, alltså dubbla lojaliteter. Ja, det skulle vara förbud mot såna där. Nej, men lilla Tora, visserligen är du väldigt söt när du är upphetsad sådär. Men vet du, nu ska jag berätta ett annat för dig. Vet du vem som blev årets svensk? Jonas Gardell. Han är både homosexuell och gift med en halvfinne. Vad säger du om det? Vad säger du? Nej, men sluta och larva här nu. Tänk att barometern vill bygga här där den unika ludvålöken blommar. Ja, eftersom vi båda är biologer så håller vi faktiskt med dig. Du kanske skulle vilja gå med i vår förening, Toralf? Bara vi tre? Nej! Det går inte med mitt politiska engagemang. Inte? Nej. Hur så? Ja, det skulle bli för rörigt. Rörigt? Du menar inte järnrörigt? Det kom från rätt rör. Ja, ni kanske ska göra som Miljöpartiet och köra med språkrör. På tal om miljö förresten så måste vi värna vår svenska fauna. Ja, om detta är vi rörande överens. Ja, alltså Gagea velosa, och velosa betyder att den är luden. Visst är det härligt med ludna lökar, Toralf. Nej, men vad säger du? Ja, men alltså, ludvålöken är inte genuin svensk, alltså. Den växer både i Syrien, Iran, Turkiet och i Gullaskruv. Ja. Nej, vad är detta? Ingenting får vi ha för oss själva. Nej, men Toralf, du är väl inte rasist? Rasist? Ja, verkligen inte. Ja, för att visa på det så var det viktigt för mig. Jag har svart städhjälp hemma. Ja, men då är det inga problem. Då är det inga problem. Men vad är det ni kollar på egentligen? Lilla Toralf, man får ju passa på. Har du någonsin sett en så stor samling? Sitt, gökar. Och sist men inte minst har vi gonorren. Den häckade sprickor och skrevor. Det säger du. Ja. Med sitt karaktäristiska läte. Svidipitt. Nej, här kan man ju inte vara. Nu ska jag gå hem alltså och sätta mig på kammaren och vara vaken hela natten och skriva en ny lång överklagan. Vad gör du? Ja, men hörde du inte? Han sitter upp hela natten. Åh, han är en nattuggla. Nej, en rörsångare. Toralf!